kommer vi till någonting väldigt spännande tycker jag själv faktiskt, nämligen gängteorin. Och som en del, precis som tidigare, i det stora sjoket om sociologiska krimteorier som alltså förklarar brottslighet med att fine, vi har en egen vilja, vi väljer att begå brott, men det här valet är påverkat av samhälleliga faktorer. Så att det är svårare för vissa människor att fatta beslutet att inte begå brott än vad det är för andra människor. På grund av att samhället är ojämlikt på olika sätt, till exempel. Vi har, om man tittar på det här i någon form av kronologisk ordning i min spellista här, så pratar jag om subkulturteorin i en separat del. Gängteorin har väldigt mycket likheter med subkulturteorin, kommer vi se här. Men jag ska också försöka belysa skillnaderna gentemot subkulturteorin. Gängteorin är egentligen en teori som har funnits med under stora delar av 1900-talet och som är aktuell än idag. Ni vet ju av att titta på nyheterna att man pratar mycket om kriminella gäng fortfarande idag. Gängkriminalitet är en väldigt viktig politisk fråga nu, att motverka gängkriminalitet. 2020 när jag spelar in det här så är det liksom en jättestor snackis om det här med. Politiker tävlar om att komma med hårda tag mot gängkriminella på olika sätt och motverka gängkriminalitet. För att förstå vad ett gäng är så kan man ta någon form av definition. Då finns det massa olika definitioner av vad ett gäng är. Men en sammanvägning och en hyfsat liksom vanlig definition skulle kunna vara så här, att det är en grupp av individer. Ja, det kan vi ju vara helt överens om. Det kan inte vara ett gäng om man är ensam. Gäng har ofta någon form av symbol för tillhörighet. Det kan handla om att man klär sig på ett visst sätt. Det kan handla om att man tatuerar sig på ett visst sätt eller har håret på ett visst sätt eller vad det nu kan vara. Någon form av så här tillhörighetsmarkering finns ofta inom gängen. Ofta och ibland så här, någon form av intern kommunikation, slang, uttryck, ett visst språkbruk, kanske graffiti skulle kunna vara en del för vissa gäng, eller olika sådana uttrycksformer för kommunikation kan vara. Det är ju absolut inte så att all graffiti till exempel är uttryck för gängkriminalitet, utan men det, viss graffiti skulle kunna vara det. Till exempel, bara exemplifierar det här. Gäng har också det kännetecknet att ett gäng är bestående över tid. Jag kommer snart säga att gängkriminalitet är en del i ett större fenomen, nämligen organiserad brottslighet. Och då finns det mycket organiserad brottslighet är inte gängkriminalitet. Utan mycket av den organiserade brottsligheten vi har i samhället som organiseras, det betyder ju att den är liksom strukturellt styrd på något sätt och också görs tillsammans, så därav likheten till gängteorin här och så. Men mycket av den organiserade brottsligheten vi har i Sverige är inte kanske utförd av människor som är i en relation över väldigt lång tid. Gängkriminalitet handlar om att du skapar en tillhörighet till någon gruppering, en lojalitet som är bestående över tid, inte bara tillfälligt. Liksom sådär. Så det brukar också nämnas som en del i definitionen av begreppet gäng. Då. Kan också vara avgränsat till visst territorium. Det kan vara så här att vi har en del, ett gäng som styr i en viss stadsdel eller en del av en stadsdel eller i en del av ett land. Västsverige kan vi ha och vi kan ha södra Sverige och, eller vad det nu kan vara. Vi kan ha den här stadsdelen i Göteborg eller Stockholm eller så. Så kan det också vara att gäng har en territoriell avgränsning. Ofta hierarkiskt indelad med någon form av ledarfigur eller ledarfigurer och sen så underhuggare på olika nivåer. Liksom. Och för att man ska anses vara ett kriminellt gäng, vilket ju är det relevanta för oss här, och skillnaden då mot det BMX-gäng jag var med i när jag var barn, det är att vi sysslade inte med brottslighet. De kriminella gängen sysslar ju med brottslighet.
Och här har vi en viktig skillnad mot subkultur. Teorin som vi pratade om innan. Subkultur består ju också av en gruppering av människor som på olika sätt skapar en gemenskap. Precis som det vi har sett här, att det här skapar någon form av gemenskap och tillhörighet. Men subkulturer har inte som... liksom, de existerar inte för att begå brott, utan de existerar av andra orsaker. Gängen, de kriminella gängen, de har som syfte att visserligen också skapa den här gemenskapen, men de ska också syssla med kriminalitet. Så subkulturerna behöver liksom inte vara så att man inom ramen för en subkultur begår brott tillsammans. Men gängteorin handlar om att du på något sätt begår brott tillsammans eller stöttar varandra i brottsligheten. Ja, som sagt var, det finns en tydlig koppling, förlåt. Jag ska fortsätta, förlåt, det ringde i telefonen här. Men det finns alltså en tydlig koppling mellan gängteorin och Coens subkulturteori. Och det har jag pratat om här, som att det handlar på något sätt om grupperingar av människor som har en avvikande uppfattning om vad som är rätt och fel. På grund av att man helt enkelt inte delar normkulturens eller det konventionella samhällets uppfattning om idé och värdegrund på något sätt. Och därför utvecklar man också ett annat handlingsmönster. Och vad gäller gängteorin så är det en del av det handlingsmönstret är ju att man begår brott. Gängen, de erbjuder, om man tänker sig att man befinner sig i ett utanförskap för att man inte känner att man delar liksom samhällets värderingar, eller man... Vi kan göra jättemycket kopplingar här. Vi kan göra koppling till Strain-teorins tankar om det materiella utanförskapet. Och att man saknar laglig väg att nå sina mål. Då kan man känna ett utanförskap. I det utanförskapet kan man behöva känna sig inkluderad. Alla människor vill känna sig inkluderade på något sätt, menar Coen här. Och då menar Coen att... Coen i form av subkulturteorin då, men också det som är likhet här till gängteorin, blir lite snurrigt här nu. Men ja, ni förstår nog egentligen vad jag menar, trots att vi har snurrat till det lite här nu. Då menar man att man vill söka inkludering i utanförskapet. Människor är sociala varelser, vi är flockdjur i grund och botten. Och kan vi inte få tillhörighet i normkulturen, i det konventionella samhället, av olika anledningar på grund av att vi hamnat utanför, så söker vi den här delaktigheten, tillhörigheten i utanförskapet. Då kan det enligt Coen uppstå subkulturer, eller enligt gängteorin då uppstå olika former av kriminella gäng. Och som jag sa innan så är gängkriminalitet en form av kriminalitet inom den bredare kategorin organiserad brottslighet. Men långt ifrån den enda delen av organiserad brottslighet. Det finns olika mer löst sammansatta grupperingar som inte består så över så lång tid och som inte är så hierarkiskt indelade och sådär som gängen är. Som kanske bara olika projektgrupper som sammansluts egentligen bara för att begå en viss bankrån till exempel. Sen så upplöses man. Då har vi inte de här den här grejen med gänget med den starka tillhörigheten och lojaliteten och så. Olika nätverk finns också, mer eller mindre löst sammansatta kriminella nätverk. För att använda då samma bildspråk här mellan de olika sociologiska teorierna, så ska jag återigen då använda min ram här, där jag kommer ha några människor som är liksom inkluderade i det som vi kan kalla... Så vi kallar det i subkulturteorin för normkultur. Vi kan använda samma begrepp här, även om vi skulle kunna använda begreppet det konventionella samhället istället, eller någonting sånt. Men vi använder norm, jag använder normkultur här nu. Och då är det ju så här att, som jag sa i subkulturteorisnacket där, så finns det olika typer av normer. De normer som man måste följa för att inte vara kriminell, ja, det är ju lagarna, de straffrättsliga lagarna. Och om jag känner mig inkluderad i samhället och jag känner att jag kan uppnå mina mål på laglig väg och jag känner att samhället har varit schysst mot mig och jag, sådär, så det där samhällskontraktet vi har pratat om innan, att jag vill upprätthålla det och så. Då kanske jag också köper
samhällets lagar, normsamhällets lagar. Och då är det liksom inga problem. Alla människor som befinner sig här i det så kallade innanförskapet, om det nu är ett begrepp eller inte, men motsatsen till utanförskap i alla fall, de är ju inkluderade i det här. Och det är majoriteten i samhället som befinner sig här, trots att jag bara fick plats med 3 sådana här myrgubbar här. I utanförskapet befinner sig då de människor som inte känner sig inkluderade här av någon anledning. Och enligt Cohen så söker de tillhörighet i form av subkulturer. Enligt gängteorin så söker de tillhörighet i form av kriminella gäng. Så att bilden här liknar väldigt mycket det den jag använde i subkulturteorin. Den enda skillnaden egentligen är att här har vi gängen istället för subkultur. Så här har vi en större fokus på brottslighet, att det är en central del i gängets handlingsmönster. Och återigen så är det så att vi har människor som befinner sig i ett utanförskap av olika anledningar, utanför normkulturen, utanför innanförskapet, och kan söka liksom vägen hit eller hit. Och det handlar för samhället om att med olika inkluderande åtgärder se till så att människor har möjlighet att ta sig in här istället för att söka sig hit. Vad är det då som kan göra att man känner sig inkluderad och att man söker sig dit? Ja, det ska jag egentligen komma till snart. För jag tror att det jag ska börja prata om här, det är faktiskt inte en i grund och botten inkluderande åtgärd. Utan det är en myndighetsinsats som brukar kallas för fasteorin. Eller fasstrategin skulle man väl egentligen kunna kalla den, även om den brukar kallas för fasteorin. Som handlar om att motverka organiserad brottslighet. Och då kan ju den såklart användas för att motverka gängkriminalitet också, eftersom det är en form av organiserad brottslighet. Så det här med de inkluderande, de här delarna, lite mjukare värdena, kommer jag komma till snart. Jag börjar med de lite hårdare myndighetsinsatserna, om man säger så. Och en sån här strategi som kallas för fasteorin, som har haft väldigt god effekt både internationellt, alltså både i andra länder men också i Sverige. I till exempel Södertälje hade man väldigt stor effekt när man slog sönder Södertälje-nätverket med hjälp av en strategi som liknar den här så kallade fasteorin. Handlar om att man ett samhälle, i det här fallet då en stad eller en stadsdel, kan befinna sig i olika faser vad gäller sin organiserade brottslighet. I det som kallas fas 1, där befinner man sig i ett väldigt, väldigt jobbigt läge egentligen. I delar av våra socialt utsatta bostadsområden i Sverige så kan man säga att man befinner sig i den här fas 1. Där den organiserade brottsligheten, till exempel gängen då, har väldigt stor kontroll över samhället. Här pratar man ibland om parallella samhällsstrukturer. Alltså att det finns inte det konventionella samhällets samhällsstruktur, där polisen är de som har maktmonopol, våldsmonopol, och man följer lagarna och så vidare. De här parallella samhällsstrukturerna, de har en helt egen uppsättning normer, en helt egen uppsättning kanske sådana här poliser, men alltså människor som jobbar med att upprätthålla de här normerna. Och i ett utsatt område, våra socialt utsatta områden, så har vi ett problem ibland och på vissa ställen med att det utvecklas sådana här väldigt starka parallella samhällsstrukturer som på något sätt kan ta över istället för de traditionella samhällsstrukturerna. I Sverige har vi det här problemet, men det är ännu tydligare i andra delar av världen. Om man tänker sig kåkstäder, eller vi tar Rios favelor, sådana här, där människor bor på ockuperad mark för att helt enkelt, de är på ett helt annat sätt än vad man är i Sverige, i ett utanförskap, där de kriminella gängen är de som på något sätt, de styr i de här områdena. Och det är de som ser till att ordna med elektricitet och vatten och avlopp och allt sånt här som staten inte bidrar med de här. Och då blir de här parallella samhällsstrukturerna liksom, det blir ju som det områdets liksom styrande kultur. Trots att det i relation till hela samhället är en undergruppering.
Och givetvis är det inte så illa i Sverige, men det är illa nog att vi har tendenser till såna här parallella samhällsstrukturer även här. Det som kännetecknas då i det här faset, det är att där har liksom samhällets, det konventionella samhällets myndigheter ganska liten makt i relation till vad de har i samhället i övrigt. Den är andra som tar. Allmänheten känner ofta en väldigt hög otrygghet i de här områdena. Man vågar inte vittna till exempel för att man är rädd för repressalier från de som har makten i det område där man bor. Man upplever att det är de som har makten i alla fall. Här kan brottslighet ske väldigt öppet, och det är en av orsakerna till att människor känner att man inte har förtroende för rättsväsendet. För man tänker att vadå, de står ju här i gathörnen och säljer knark helt öppet och det händer ju ingenting. Det är klart att jag inte vågar eller känner att det är någon idé att polisanmäla det där, för det sker ju helt öppet liksom. Det som polis och övriga myndigheter här behöver göra i fas 1, det är att gå in väldigt hårt och slå mot den öppna brottsligheten och visa att vi accepterar inte från normsamhället, det konventionella samhället accepterar inte att det bildas sådana här parallella samhällsstrukturer. Utan här går man liksom in från myndigheternas håll, polis och så vidare, och slår ner den öppna brottsligheten. Framförallt är det polisens jobb i den första fasen. Om man lyckas med det och får bort den öppna brottsligheten, då kan man uppleva området som lugnare sen. Och människor kan börja se att ja, men det kanske har effekt ändå att göra polisanmälningar. Det kanske har effekt att prata med polisen när de kommer hit. Polisen kanske inte har gett upp oss. Eller samhället kanske inte har gett upp oss. Så man börjar få en ökad tilltro till det konventionella samhällets förmåga att styra också här. Och då minskar ju det här parallella samhällsstrukturens betydelse. Och om den minskar så mycket så att man börjar liksom våga polisanmäla, våga vittna och så vidare, då kan man börja slå sönder själva grundstrukturen i de kriminella gängen, i den organiserade brottsligheten. Man har fått högre förtroende för myndigheterna. Oj, ja. I fas 3 sen, då upplevs området som märkbart lugnare, man har fått bort den öppna brottsligheten och människor litar på myndigheterna från det konventionella samhället. De parallella samhällsstrukturerna är därmed brutna kan man säga. Och då handlar det för polis och skatteverk och en mängd olika myndigheter egentligen att samarbeta för att slå mot pengarna. Till exempel gå in och slå mot penningtvätt, olaglig penningutlåning och allt där som egentligen kanske inbringar väldigt mycket pengar till den organiserade brottsligheten. Slår man ut inkomstkällorna så menar man också att man försvagar de här parallella samhällsstrukturerna och gör att det inte blir så attraktivt att tillhöra de här gängen. Så fasteorin är en brottsförebyggande åtgärd skulle man kunna säga. Därför skulle jag väl kanske hellre kalla den för fasstrategin, eftersom det är en tydlig strategi om hur man ska arbeta från myndigheternas håll för att motverka den organiserade brottsligheten. Därav till exempel gängen då, som att det är därför jag pratar om det nu när jag pratar gängteorin. Det där är de lite hårdare strategierna. Man skulle kunna ja, det har jag sagt att det används väldigt effektivt i till exempel Södertälje. Används också nu i den stad som jag bor i, nämligen Växjö, i ett av våra utsatta områden här. Där polisen jobbar enligt de här, och myndigheterna jobbar enligt den här strategin. Men, mjukare värden, viktigt här också såklart. Vi har ju sett här att det handlar om någon form av utanförskap, och vi har sett att det handlar om någon form av inkludering i utanförskapet. Alltså att man skapar grupperingar som på något sätt ersätter att man känner ingen tillhörighet till normsamhället, och då får man känna tillhörighet till grupperingarna här ute, i det här fallet gängen. Och där bildas det då prokriminella värderingar. Alltså värderingar som handlar om att brottslighet är någonting bra, okej. Okay. Man börjar bortförklara sitt beteende, man hittar motiv tillsammans. Tänk Sutherlands bidrag till Chicago-skolan här. Men också tänk sociala band och neutralisationstekniker. De där kontrollteorierna som jag pratar om i separata delar här. Om vi utvecklar sociala band, goda sociala band till normsamhället istället för till de här
alternativa grupperingarna, utanförskapsgrupperingarna. Om vi istället har goda sociala band till aktörer inom normsamhället så minskar risken för brottslighet. Det blir då en inkluderande, den här bilden jag hade innan med de här människorna som inte riktigt har anslutit sig till de kriminella gängen än, men söker efter tillhörighet. Om vi lyckas inkludera dem med hjälp av sociala band, att vi skapar goda sociala band, kanske delaktighet i form av fritidsaktiviteter, fotbollsföreningar och så vidare, eller vi ger människor möjlighet till att utbilda sig och få jobb och så vidare. Så, då kanske vi också minskar risken att skapas de här, oj, nu kommer det upp en liten banderoll här, men skitsamma, neutraliserande, att man skapar de här bortförklarande argumenten till sitt eget agerande. Men som sagt, sociala band och neutralisationstekniker får ni titta på i två separata delar. Det var väl det jag tänkte säga om gängteorin.